Jag och min vän Elin bestämde oss för att ge oss ut och vandra. I sydligaste Sverige ligger provinsen Skåne. Här finns flera olika leder att gå längs Skåneleden. En av dessa är Öresundsleden. Och vi ska gå 6 etapper över 2 dagar. Vi börjar i Utvälinge. Hur känns det? Jag är bara helt så hypnotiserad av hur fint det är här. Alltså, det känns riktigt skönt att bara så ha hela helgen ute i naturen. Det känns som balsam för själen. Vi balsamerar våra själar. Men då börjar vi med en så kallad lätt del till Jonstorp. Ja. Alltså, man tar ju gärna ett äpple. Jag vill gärna ett äpple. Titta här på mig då. Nej, fan vänta. Nu har jag lärt mig det. Titta! SL5! Vi har fått syn på några spanare på en stakeout. Men då ska jag visa. Vill ni titta i turkiken på här? Ja. Det ser ingenting. Det är lite grann som man har vinkeln. Elin upptäcker fåglar. Och allt är inte svart. Men vissa vinklar med ögat. Då ser man inget. Ja, där. Nej, det är ingen örn. Du ser där ute på ön så är det ett buskage där ute. Ett stort buskage. Och så är det 2 små buskar till vänster om. Titta till vänster om den vänstra. På kullen där. Det vita där. Ja, överst på kullen. Det kändes som han i mitten, han på ledaren. Ja, någon form av, kanske Ser ni den fågeln? kanske en studiecirkel. Ja, men alltså, ser ni den fågeln? Vad är det för något? Det är en pilgrimsfalk. Vi bara vandrar här. Skåneleden, SL5. Det är lugnt. Men lite läskiga liksom. Ja, Stora. ja de uttrycker inte heller så mycket. Att liksom vakna upp här och ha den här utsikten. Det är inte helt dum i huvudet. Liksom. Ja, det är fint. Ja, det är fint alltså. Välkommen ut i naturen. Allt är naturligt. This is hiking. Vi befinner oss i Jonstorp. Det är Jonstorpsskolan. Ja. Har du gått där? Vad lärde du dig då? Någonting om Jonstorp, förmodligen. Vi har gått första etappen nu av 3 idag. Yes. Hur känns det? Det känns bra. Det känns som att vi har gått långsamt. Men vi har haft riktigt trevligt. Snigelfart bland fåglarna. Verkligen. Och nu så regnar det lite. Och det känns så jäkla bra att ha funktionella, ordentliga kläder. Så att Vi är bara geared up liksom. alltså, det är bara på med jackan då. Det känns jättebra. Jättebra. Den här mannen kallade vi för Kjell. Och vi tog efter hans signature move. Vi är på jakt efter dricksvatten. Så, vi hittade en toalett. Så vi kunde fylla på lite vatten. Det är lite storm åt nordväst.
Vi är alltså i Svanshall, en liten hamn med utsikt över Bjärehalvön, den andra halvön på Skånes nordvästra sida. Elin, vad kan du berätta om detta stenbrott? Att det regnar. Om man trampar fel så får man ett... Benbrott! We're almost the same. Men vi är inne i skogen, det har börjat regna igen. Men det är lite nice. Det är jättemysigt. Det är så här tranquil. Det är... Ja, men man går och... Så här, det är ganska varmt ändå under denna. Så det är skönt att känna lite så här regndroppar. Och vi kan faktiskt vid vissa tillfällen, tro det eller ej, bara gå tysta tillsammans. Ja. Jävligt stelt alltså. Åh shit, vad säger någonting nu? Vilket väder vi har. Nu är vi nästan i Arild och jag hittar lite får. De är så söta! Hej fåren, hej. Här har ni det 15 vackraste i Europa. Hur känner ni inför den beskrivningen? Jag? Ja. Att jag är nummer 15 i Europa? Ja. Nej, men Någon jävla ödmjukhet får det vara. Nej, men det är väldigt fint. Elin, medvandrare i livet. Du har nu klarat 2 etapper på Skåneleden 5, Öresundsleden. Ja. Hur känns det liksom i vissa delar av kroppen? Vissa delar sotleder, lite trötta, märker jag. Vissa delar lite svettig. Men mestadels glad, välfungerande. Hur känns det i vissa delar? Alla delar fungerar. Nej, men det känns... Ja, vi rusar inte fram. Nej. Så vår bokning på restaurangen i Mölle är... Ja, den är 3 timmar bort och vi är mer än 3 timmar bort. Så we're not gonna do that. Nej. Vi har fixat egen förtäring. Nej, men jag gillar det. Det finns gott om toaletter längs vägen. Det finns bra, alltså, det är bra facilities liksom. Och det här ska då vara den 15:e vackraste platsen i Europa enligt en till. Men det huset som ligger där uppe är ju fantastiskt vackert. Titta vilken härlig länga. A hobbit laid here. Så nu ska vi ta en digestive paus som det heter. Yes. Med ett visst antal kalorier. Vi har 11,4 kilometer till Kullens fyr som är liksom den västliga spetsen. Innan vi ska svänga tillbaka sydöst mot Mölle. Men det kommer att bli lite mer höjdmeter nu.
börjar regna lite grann. Vi har balansövningar i leran. Vi är på väg neråt. Ganska utmanande neråt. Ganska dramatiskt ner faktiskt ett tag nu. För att sen går ganska dramatiskt upp till det. Ja, det är som livet. Ja. Man skulle kunna ha en diskussion om ångest kring det. Och att vara glad. Jag är en glad människa. Det är som en shiny Pokémon. Shiny Pokémon. Shiny Pokémon killer snail. Kommentar. Alltså det var king. Alltså fasanen ligger ju så på en säker tvåa andra plats nu. Hej hej. Nu ska vi upptäcka. Hej hej. Du är väldigt söt. Du är väldigt söt. Nej, där är mamma. Mamma kan. Hej mamma. Ja, vi är med nu. Nu blir det livet. Oh. Alltså, gå försiktigt. Är det lugnt eller? Blev vi jagade eller? Lite jagade. Men vi rör ju ändå oss. Det är lugnt. Vi backar inte upp. Det är lugnt. Chilla. Vilken jättebamsig ko. Det var lite adrenalinryck där faktiskt. När den började så här. Blåsa en i nacken. Ut och grindan och bara dök upp. Jag bara, ja men det är lugnt. Jag bara, oh shit. Vi går. Man fick lite så här baby T-Rex varning. Jag kände att nu gick vad heter kobarn? Kalv. Nu gick kalven liksom åt höger. Då borde ju om vi går till vänster and there will be no retaliation. Ja. Men det är nog den närmsta. Nej, det ja, du hade ett felsteg innan men det här är nog värre. Ja. Kill by cow. Men vi klarar oss. Men det var fluffiga kor. Ja, de var så söta ju. Ja. Den lilla var söt i alla fall. Den lilla var söt och den stora var... Läskigt. 2,4 kilometer till Kullens fyr. Känslor? Det är dags att äta när vi kommer till Kullens fyr. Ja, verkligen. Ja. Det börjar kännas lite kämpigt faktiskt med skoskav. Alltså det är lite så man känner att man får så knuffa till sig. Ja. Mm. Nu passerade vi precis värdshuset Kullaberg, så nu är vi nära fyren. Ja. Vad ska vi äta? Solen gick ner nu. Nu har vi ätit middag. Och har du ätit? 375 gram till. Ja. Det var det. Jag ätit någon pastasallad från någon Ica i Oslo. Good. På den tiden. Det var innan vi träffade Kjell. Det fanns en tid före Kjell. Nu blickar vi ut över det här som är på väg hitåt. Det är ju inte nice. Det känns som att vi ändå fått en lite beskärd del. Vi har fått det redan. Ja, men alltså titta där. Men grejen är att vi har ju en halv mil kvar. Kampen är nu mot mörkret. Let's go! Vi kan rapportera att det börjar bli jävligt mörkt. Så filmer från och med nu kommer vara mörka. Okej, saken är denna. Det här är ett jäkla stup. Där sitter Elin. Hej hej. Lite ur fokus. Alltså vi kom liksom där uppifrån. Alltså ni förstår inte hur... Alltså det är så mörkt. Det är så mörkt och det är ett stup.
Hur hamnar vi här? Någonstans i vår relation mellan 2013 och nu hamnar vi här. Alltså Höga berg, djupa hav. Man kan ju bara skratta. Men vi ser typ Mölle dit vi ska. Jesus. ja, ska vi gå? Ja, vi kör. Vi befinner oss, gott folk, i ett fullständigt, jag ska inte säga återvändsgränd, men det är en vägg av tagg. Okej. Vad gör vi, Martin? Vi har verkligen gått vilse. Det är så... Jag är så jävla vilse. Det är inte lätt, alltså. Man ser ingenting. Det är det roliga, jag ser mig. Tjocka taggbuskar, sa du. Ja. Det löser vi. Men finns det något väg åt det hållet? Man liksom kommer och sneddar neråt. Ja. Finns det det? Här är en bergsvägg. En bergsvägg, ja. Inte där. Här kan man ta sig... We only end up on the wrong side of the mountain. Vi har sökt skydd på Kullabergs värdshus. Alltså, ja, det vi gjorde alldeles nyss där borta. Taggbuskarnas land var helt sjukt. Ja, fullständig återvändsgränd när vi lyckades pressa oss ut. Känns det bra? Jag måste dricka vatten. Ja du Elin, nu har vi faktiskt klarat av etapp 3. Och börjat så här nalla lite grann på 4:an. Yes. Och Så. klockan är 9 någonting. Ja, efter 9. Ja. 12 timmar senare. Ja men typ, det kommer att bli sånt. Nej men vi är bara på väg till stugan helt enkelt nu. Ligger utanför Mölle. Och det kommer bli gött. Alltså bara känslan av att sätta sig ner kommer vara. Ta väskan. Förhoppningsvis en dusch som liksom... Förhoppningsvis. Är det inte säkert att vi har en dusch? Ja, det är ingen dusch i stugan men det är liksom en dusch. Typ på området på något sätt. Typ. Då löser vi det. Ja, jag vill lösa det. Ja, annars havet. Jag bryter inte. Annars har jag vatten. Ja. Vi är framme nu. Oh, yeah. Tankar. Jag har inga tankar. Det är blankt. Det är blankt. Ja, jag har hittat vår stuga obviously. Och nu ska jag bara hitta toalett och dusch. Ja, Och bädda. Först hitta den sista energin. Ja, det också. Först ska jag hitta det. Sen... Och sen ska vi lyssna på varsin låt som betyder något för oss och varför. Just det. Just det. Just det. Har just tagit en dusch. Elin är iväg och gör detsamma nu. Bäddat sängarna. Smörjt in fötterna. Och nu ska det bli väldigt skönt att sova. Godnatt. Då checkar vi ut härifrån. Ja, lite inspiration innan vi lämnar. Är vi framme snart? Japp. Känslor efter vårt lilla snedsteg igår. Jag är jätteglad för snedsteg. Det var uppfriskande på något sätt. Ja. Uppfriskande äventyr. En ny upplevelse. En ny upplevelse, definitivt. Så någonting sånt måste ju hända när man gör något sånt här. Ja, det var ju skönt att det hände igår. Ja. Och sen bara, fast forward till att vi gör ett snedsteg Nästa. Vad känner du? Alltså det är skönt att se solen igen. Ja. Det var jävligt mörkt igår. Så nu ska vi svänga ner mot Lerhamn och hitta någon form av frukostintag som inte bara är bananer jag åt nyss. Hund! Ja, jag fastar. Men jag är glad att du är med mig på den här vandringen. Ja,
Jag är också väldigt glad. Jag hade varit jävligt gött med lite skavsårsplåster. Ja, men det är en del av livets utmaning. Hitta en stor hund. Oj! Är jag jätteklappad. Nu har vi ätit frukost då och rör oss. Det var gott! Det var gott. Ja. Okej, jag känner, Hårdes, att Elin har inte riktigt presenterat sig själv. Nej, men. Fullt Nej. ut. Vem Nej. är Elin och varför är du och jag här? Vi har ju haft väldigt existentiella frågor på den här trippen. Ja, trippen. Så, denna frågan blir svår att svara på då eftersom vi har pratat mycket om vem är jag? Vad betyder det? Okej, men jag kan berätta i alla fall. Vilka är du och jag i den Lite- här konstellationen? Lite background. Bakgrundshistoria. Jag är en gammal YouTube-räv. Skulle jag säga. Så vi känner varandra från vloggtiderna. Nu så jobbar jag som personlig tränare och hälsocoach. Och tycker det är väldigt kul fortfarande att göra såna här grejer. Alltså det vill säga det här, även detta ju. Men babbla framför en kamera och sånt. Det är skoj. Och vi kan ju säga första gången vi träffades IRL. Så. När var det? Det var 2015 på Guldtuben, tror jag. I YouTube-gala. Och Martin frågade mig, vill du hänga med på efterfest? Och så sa jag är 14 år! Whoops! Och nu är vi här liksom 9 år senare. High five! Vi har nått den näst största tätorten på de här 2 dagarna, Höganäs. Yes. Kanske mest känt för att här tillverkades plattorna till Sydneys operahus. I keep filling her with knowledge. Det är ju en klart blåsigare etapp eftersom vi går längs Öresund nu. Den heter ju Öresundsleden, så it kind of makes sense. Men det häftiga är att man kan se där borta Mölle som var starten av den här etappen. Och nu sitter vi då i slutet av etappen i Höganäs. 2 etapper kvar tills vi kommer till Helsingborg. Vilken grej alltså. Vilken jävla grej. Etapp 4 klar. Vi har kommit till Viken som är en, ett badort. Här längs kusten med såna här fina badhytter. Och en gemytlig grusstig som vi njuter av. Vi är på väg till Domsten där vi ska äta. Vad är du sugen på? Vad fan som helst, men alltså jag har ju makrill. Detta kan man ju inte nej till. Men om jag skulle så här få drömma, så hade jag nog klämt en pirre faktiskt. Ja, men plankstek. Det hade de med Jonstorp, minsann.
Det finns en tid före Kjell och en tid efter Kjell. Det tar före Kjell. Ja. Vi kan nu se dagens slutmål, Helsingborg, over there. Och mitt emot Helsingör. Kära vänner och andra som jag inte känner än. Nu har vi ätit fisk hos Bengt. Vi vet inte om han heter Bengt, vi bara utgår från det. Vi ger folk namn. Man kan anta att han heter Bengt. För att... Bara vibes. Vibes, ja. Och därmed har vi också avslutat etapp 5 av 6. Nu är vi inne på den sista etappen som är också är dagens längsta. Och den har epitetet utmanande. Ja. Nu hade ju gårdagens också, minst sagt. Så just nu går vi längs vattnet. Det är lite mindre blåsigt och ganska varmt. Men Jättefint. jättefint. Men snart kommer det. Utmaningen. Denna sista etapp har ju epitetet utmanande. Det kan man väl inte säga att det har varit hittills. Nej. Men we're Det börjar going nu. up. Hur kan vi inkludera varenda jävla trappa i den här stan i leden? This is how. Jag har sett vårt mål, men det är en bit kvar. Hon säger, det är nära nu. Inom 5-10 minuter. Det är nära nu. Tror vi. Har du andra känslor för din stad nu? Att man kan gå omvägar om man vill. Det var helt sjukt. Alltså, vi gick typ så här 4 gånger så länge som vi hade egentligen behövt att ta oss hit. Alltså, Ja. men det är ju det som är grejen. Alltså vi gick ju ut för att vandra. Vad säger du? Vi har varit ute, men jag räknar rätt nu. Varit ute typ 9 timmar och 10 minuter idag. Ja. Det är ju betydligt kortare än igår. Ja. Because sol. Men jag är jävligt stolt. Det här Det gjorde vi bra alltså. det här känns liksom... Feta, alltså mina fingrar är så svullna också. Det här var en upplevelse. Alltså, det känns också som att, för att du och jag har liksom på något sätt leveled up. Och vi har sjukt många inside jokes. Ja. Jag är tacksam. Det ska bli skönt att inom snar framtid få ta en dusch. Ja. Men jag tänker att ni ska på något sätt få återuppleva lite highlights. Så varsågod.